Jag heter Petra. Jag kommer från Sverige. Jag undervisar i matte och fysik på gymnasiet där ungdomarna är mellan 16 till 19 år gamla. Jag ska göra ett experiment där man undersöker svängningstiden för en harmonisk svängningsrörelse. Ja, för det här experimentet behöver vi en TI-Nspire CX CAS. Vi behöver en labbsläde. Vi behöver en rörelsedetektor, till exempel en CBR2. Vi behöver olika sorters fjädrar, eller om man vill kan man ha samma sorts fjädrar. Man får ha flera stycken utav dem. Vikter med olika massa. Man måste också veta massan på vikterna. Och ett stativ där man har en klämma och någonting där jag kan hänga min fjäder i. I det här experimentet så ska eleverna undersöka hur svängningstiden beror, eller vad svängningstiden beror på för en harmonisk svängningsrörelse. För detta så har jag gjort en färdig fil till eleverna som jag antingen skickar ut via kabel eller via ett hjälp som kallas för navigator. Så eleverna kommer i denna filen att kunna svara på lite frågor. De gör alla sina mätningar i filen en efter en. De ritar upp sina grafer. De tar fram de samband som de kommer att behöva för att på slutet hitta det verkliga sambandet för svängningstiden. Så för att göra experimentet så kopplar de handenheten ihop med labbsläden. De tar CBR:en, kopplar in det i det digitala uttaget på labbsläden, placerar CBR:en under sin fjäder. Det måste vara lagom avstånd. När jag hänger en vikt i får inte vikten komma för nära CBR:en, ungefär 15 cm, annars så klarar inte CBR:en att detektera avståndet mellan. I den här filen finns det ett färdigt fönster där allting startas upp när man kopplar in detektorn till labbsläden. Man behöver inte göra några inställningar utan det går bra att använda de förinställda värden som kommer att öppnas upp när man startar upp det hela. Man kommer först i det här experimentet, eftersom svängningstiden beror på mer än en variabel, så måste eleverna lära sig under det här experimentet att de måste undersöka en variabel i taget. Och de ska då börja med att undersöka huruvida svängningstiden beror på amplituden för denna svängningsrörelsen. Och när de ska göra det så får de inte lov att ändra sin fjäder. De får inte heller lov att ändra sin massa utan den måste vara konstant. De ska bara titta på hur svängningen ändras. Hur amplituden ändras. Så jag sätter fart på den. Inte för mycket nu eftersom jag ska ändra den och få lite större amplitud. Och går ner, klickar på den lilla gröna pilen. Jag kommer få två grafer i mitt graffönster. Jag kommer bara att vara intresserad av att titta på den som visar sträckan som funktion av tiden. Och ur denna grafen kan jag ta fram svängningstiden. Jag ändrar nu min amplitud genom att dra ut den lite mer och få en lite kraftigare svängning. Gör mätning igen. Och kommer då att få ytterligare en graf där jag återigen kan titta på svängningstiden. Jag kan jämföra de här två. Och sen ska eleverna efter detta skriva en slutsats om vad de kom fram till. Eftersom amplituden inte har någon betydelse så spelar det inte någon roll under resten av experimentet vilken amplitud eleverna har. Utan nästa steg i detta experimentet blir att börja och ta fram svängningstiden för olika massor. Så därför måste man veta vilken massa de här olika vikterna har. Eleverna gör samma mätning igen för olika massor. Skriver in detta i ett listen spreadsheet, ritar upp en funktion, tar fram ett samband
och kommer då att se, hitta ett samband mellan svängningstiden och massan. Alla eleverna måste ta fram svängningstiden för en viss massa som läraren bestämmer. I mitt fall har jag bestämt 100 gram. Så alla måste ha den massan med. När de väl är färdiga med den undersökningen så ska de till sist göra en undersökning på hur svängningstiden beror på vilken fjäderkonstant man har. Och det är därför man måste ha mer än en fjäder. Det bästa är att de olika grupperna har olika fjädrar med olika fjäderkonstanter. Men det går också bra att ha många av samma fjädrar. Så kan man ju seriekoppla dem eller parallellkoppla dem och på det sättet få olika fjäderkonstanter. Eleverna i grupperna samlar in alla gruppers fjäderkonstanter och svängningstid för 100 gram. Och sen ritar de upp en graf och hittar ett samband för detta. Slutligen ska eleverna sätta ihop dessa två sambanden till ett enda samband. Och då får de fram att det är proportionellt mot roten ur massan dividerat med fjäderkonstanten. Den här proportionalitetskonstanten som ska stå framför är ju 2π. Den kan eleverna antingen ta fram teoretiskt eller så kan man ytterligare visualisera att den verkligen är 2π genom att rita in den korrekta funktionen i de fönsterna där de har hittat sambandet för massan och fjäderkonstanten. Och när man väl har konstaterat detta så är experimentet färdigt. Och de har kommit fram till ett resultat. En ganska lång laboration, tar ganska lång tid. Men eleverna lär sig mycket. Och oftast blir väldigt bra resultat.